det är ett mord? Nej, kan jag inte heller. Efter att advokaten Johan Eriksson sett inslaget har han nu utan ersättning valt att driva fallet vidare och begär idag resning i högsta domstolen. God morgon, Johan Eriksson. Välkommen hit. Tack. Hur kommer det sig att du tycker att det finns ett tydligt underlag för att begära resning? Ja, alltså, vi har ju sett på det här inslaget då alldeles nyss att det finns en rad omständigheter som rätten hade som grund för sitt beslut som har visat sig efter domen var felaktiga. Och då ska man ha resning. Det finns väl många fall, men vad är det som väckte intresse just för dig i det här fallet? Alltså, när jag fick frågan om jag var intresserad att åta med det här uppdraget så hade Kalla fakta-redaktionen och Trond Stefansson redan fått fram en del underlag. Inte allt som finns idag, men en hel del av det som finns idag. Och med det jag fick reda på redan då så blev jag intresserad av att hjälpa honom. Det kändes uppenbart att han sitter på felaktiga grunder i fängelse. Men ändå, hovrätten har ju gjort en bedömning att han ska dömas till livstidsfängelse. Ser du varför? Ja, alltså om man läser hovrättens dom och med de förutsättningar som förelåg då så var situationen en annan än vad den är idag. Alltså en rad slutsatser som hovrätten grundade sin dom på har visat sig efterhand var felaktiga. Det här fönstret var en omständighet. Rättsmedicinsk utredning var en annan och de omständigheterna tillsammans då fann ju hovrätten räcka för att de skulle vara övertygade, men idag ser ju läget ett helt annat ut. Så det är egentligen själva polisarbetet som du kritiserar snarare än ja. Domen? Ja, det får man väl säga. Alltså det är ju, resning bygger ju egentligen på att man får fram nya omständigheter och så är det i det här målet också. Det har kommit fram nytt. Hur kommer det sig att en advokat och journalister på Kalla fakta är bättre på att utreda sånt här än polisen? Möjligen, och det brukar man väl säga. Man brukar säga att det är lättare att springa i efterhand och peta i domar och bevisning. Och så ska man väl villigt säga att det är. Men det är klart att om polisen påstod då, vilket de gjorde, att det inte var korsdrag i den där lägenheten, så det är det någonting som förvånar mig. Jag har själv varit där vid ett flertal tillfällen och själv kunnat se hur det här fönstret gång på gång stänger igen sig. Och det är klart att det tycker man ju konstigt, det får jag säga. Justitiekanslern Göran Lambert har ju varit ute under hösten och varit en rejäl debatt kring trovärdigheten just kring livstidsdomar då, specifikt. Att polisen inte gör ett tillräckligt bra jobb, att domstolarna inte gör det. Håller du med om det eller är det här ett olycksfall i arbetet? Ja, jag håller med om att jag skulle nog vilja ställa mig i Göran Lamberts kö. Jag tycker att det finns brister i vårt rättssystem. Jag springer ju dagligen i domstolar och har dagligen att göra med polisutredningar. Jag tycker att kvaliteten är inte så hög som den borde vara, framförallt på polisutredningar vill jag säga. När du åtar ett sånt här fall, vad har du för förväntningar och tankar om att faktiskt ska lyckas, eller hur viktigt det är att bara det tas upp igen så att man prövar den bevisning som finns och den nya bevisning som kanske kan komma fram? Ja, alltså det är klart att åtar man sig ett fall med resning då gör man det därför att man tycker att det borde finnas en chans att få upp målet på nytt. Det är väl alldeles uppenbart att det är så. Men jag tycker också att det är viktigt att man pekar på brister i rättssystemet. Det är ett sätt att höja kvaliteten. Det är ett sätt att alla är vakna, att alla är med och att man gör sitt arbete på ett ordentligt sätt. Och det gäller alla i rättskedjan, advokater, och åklagare och domare och alla. Vi måste så att säga hållas efter faktiskt. Men hur stor felmarginal får man räkna med egentligen i den typ av rättssystem som vi har i Sverige? Ingen. Alltså ingen felmarginal i det i så mått att oskyldiga personer döms till livstidsfängelse. Det är inte acceptabelt tycker jag. Men utifrån utgångspunkten att man kan överklaga domen så att säga? Ja, alltså domarreglerna är enkla. Man ska hellre fria än fälla. Och håller man sig till det så ska ju felmarginalerna vara ytterligt små. Alltså tanken är ju att ingen oskyldig ska dömas. Känner man osäkerhet så ska man frikänna. Men konkret, du pratar om brister i polisutredningen. Vad är det som brister tycker du? I det här fallet? Ja, eller generellt när du arbetar? Generellt så kan jag säga att jag tror att det är på det sättet att arbetet går för fort. Alltså, alla har för mycket att göra. Det präglas av en skyndsamhet, vilket i sin tur leder till att man slarvar. Man gör inte allt man kan. Jag kan tycka att tekniska utredningar bara under den tiden som jag har arbetat har kommit mer att handla om DNA-utredningar och DNA-spår, alltså enkla lösningar till att komma till ett slut på ett mål istället för att man ägnar sig åt klassiskt polisarbete. Jag tycker att det är något som är på utdöende, klassiskt kriminalarbete faktiskt. När får du svar på om den här prövningen, om det blir en ny prövning? Under våren skulle jag tro. Du åtar det här fallet utan ersättning. Du måste ju leva också. Vad har du att vinna på att göra det?
Ja, vad jag har att vinna är på att jag tycker att om jag har medverkat till att en person som är dömd till livstidsfängelse blir försatt på fri fot, då är det något jag kan leva på länge. Kan jag spara till memoarerna eller något? Tack så mycket, Johan. Då alltså, resning till begäran av resning i HD. Tack. Titto kommer hit idag. Ja, och det har ju varit flera uppmärksammade politikerintervjuer, bland annat en med Carl Bildt som vår reporter Ulf Kristoffersson gjorde denna intervju. Väckte starka känslor hos många av er tittare, och bland annat så kommer vår reporter, politiska reporter Lena